hjärtligt välkomna. Jag hoppas att ni hör mig bra. Hör ni mig bra? Superbra! Välkomna hit till Kulturkalender den 4 december. Och jag heter Ola Citron och jag ska för er kära publik nu ha nöjet att öppna dagens lucka. Men innan jag öppnar dagens lucka så vill jag läsa dagens lucköppningsrim som kan ge en ledtråd om vilken som är dagens gäst. Och nu så ska ni få höra dagens lucköppningsrim här. Hur kommer det sig så och vad det blir? Hur kan ny is vara både stark och skir? Hur kan en gräddbulle svälla upp? Hur kan man köra en maskin? Kan man det utan att den gör stopp? På något har vår gäst snabbt svar, men annat kräver ett svar som tar flera dagar. Låt mig presentera dagens gäst. Bland provrör och bland experiment trivs Andrea bäst. Men, mina damer och herrar, nu ska vi först öppna dagens lucka! Ja, dagens gäst är Vattenhallen Science Center och Vetenskaps-Andrea. Välkommen hit, en stor applåd för vår gäst. Varsågod. Tack så hemskt mycket. Hej, vad roligt att jag fick komma hit till Kulturkalendern idag. Vetenskaps-Andrea kallas jag. Och det temat på den här kalendern är ju med hopp om en bättre värld. Men vet ni vad? Att hoppas, det är faktiskt inte nog. Morgondagens utmaningar kräver kunskaper inom teknik och naturvetenskap. Och det är också därför som vi på Vattenhallen håller på med just teknik och naturvetenskap och lär ut och inspirerar barn, unga, vuxna till just de här spännande framtidsområdena. Och där har jag arbetat sedan 2012 med olika målgrupper och även skrivit den här boken som riktar sig till 5-9-åringar och väcker deras uppfinnarglädje. Och i boken kan man läsa lite mer om det här med gräddbulleförstoringen. Okej. Men vi ska köra igång med något experiment nu, tänker jag. Så kanske om du håller den här så hör du mig ändå. I en julkalender ska man ju börja med att tända ett ljus. Och det tänkte jag att vi skulle börja med idag också. Så. Jag har förberett ett litet ljus här. Ja. Är du redo? Ja, jag är redo. Härligt. Och så har jag ju med mig min kompis. Molekylära Molly. Har du träffat henne? Nej, aldrig. Nej, aldrig. För det är nämligen så att hon ser till att jag inte glömmer det här med vetenskapen. För det räcker inte att tända ett ljus, utan vi måste ju även ha lite experimentfeeling runt här. Ja. Så jag har tagit med mig lite karamellfärg. Och det ska vi ta ner här. Sådär. Så. Ska vi lyfta fram det lite? Det kan vi göra. Tror du de ser då? Ser ni bättre så här? Bra! Ja, härligt! Så, vad säger... Molly säger att vi ska sätta på den här burken. Se vad som händer. Så. Vad säger du, Molly? Nej, men det är inte en ande som sitter där inne och surplar. Det är faktiskt så att syret... syret äts upp här av lågan. Och så blir det platt för vattnet. Ser ni hur det stiger liksom? Nytt experiment. Okej. Vi ska köra ett nytt experiment. Okej, vad spännande. Mm.
Jag tänkte nämligen att vi ska köra ett experiment som ni kan få testa hemma sen. Och det är ett av mina favoritexperiment, nämligen lavalampa-experimentet. Och till det så behöver man vanlig matolja. Oj, det går åt mycket. Jajamän, ja. Sådär då. Okej. Och matoljan, den är uppbyggd av små matoljemolekyler, va? Ja. Vill du hålla den? Ja, okej. Så. Ja, nu säger Molly att vi ska ha lite vatten i också. Lite vatten. Vatten har vi här. Vatten. Mm-hmm. Och det måste ju vara lite juligt också, så vi ska ha lite karamellfärg. Sådär. Det ser bra ut, va? Det ser gott ut. Ser det gott ut? Ja, lite rött, lite jordgubbssaft. Ja, okej. Så, då tar vi och ska jag hälla det ovanpå? Okej. Nu säger molekylära Molly att jag ska hälla det ovanpå här. Ska vi se hur det går. Okej. Nej. Det verkar inte alls vilja lägga sig ovanpå. Har du sett? Ja, det verkar sjunka ner på något sätt. Ja. Ja, men molekyler, säger hon. Molekyler. Ja, men just det. Det har ju med molekyler att göra. Oljemolekylerna och vattenmolekylerna. De tycker inte alls om varandra. Nej. Och det kan man se här. Vatten består nämligen av massa små vattenmolekyler. Medan olja, det består av massa små oljemolekyler. Och de här molekylerna tycker inte alls om varandra. Och det kan vi se här. Ser du att de liksom separeras? Mm. Jag tänkte också att vi ska skapa en kemisk reaktion här i experimentet. Det smäller inte. Nej, det. Nej. Inga explosioner här i skyltfönstret. Okay. Men hur skulle det se ut om vi springde upp hela skyltfönstret? Nej, det funkar inte. Okay. Så jag tänkte att vi skulle ta sådana här brustabletter istället och skapa en kemisk reaktion. Så, okej. Okay. Ja. Go, säger Molly. Okej, okay, är ni med också? Är ni redo? Händer det något där nere? Nu verkar det. Mm. Så låter det där stå och reagera lite en stund, tänkte jag. Nej, men nu säger de någonting igen. Ett hot. Ett yttre hot. Jag har ett experiment som är väldigt bra om man känner sig lite hotad. Nämligen kryptonitslimet. Känner ni till det? Nej. Men ni vet sådär som superhjältar brukar ha liksom, som slime som man kan skydda sig mot onda krafter. Ska vi göra sånt? Ja, absolut. Ja, okay. Det låter spännande. Så den här får stå här lite. Ja. Så. Och då tar vi en sån, en bunke. Vi ska ha lite lim. Så. Vi ska ha. Det där tror jag blir bra. Okej. Okay. Det var det första ingrediensen. Ja. Hur känns det? Vill du hålla den andra molekylen absolut också? Absolut, ja. Det vill jag. Så. Detta var alltså. Så vattenmolekyl och oljemolekyl. Ja. Ser du där liksom hur. Ja, just det. Kemiska reaktionen slår med sig lite vattenbubblor här upp genom oljan. Det kunde man alltså testa hemma. Men nu ska vi fortsätta med slimet, eller hur? Ja. Och det nästa man behöver då. En sån glasburk.
och vatten. Här har vi mer vatten. Så. Ja, du ska förstå. Så. Bra. Boraxpulver. Har vi här. Vad är det för något pulver? Alltså... Så det här är ett mineralpulver. Jaha. Ja. Som vi ska använda här till experimentet när vi ska göra slimet. Så. Och så kan vi röra om lite. Så, är du nöjd nu, Molly? Ja, hon verkar nöjd. Hon verkar nöjd. Okej? Okay? Ja. Så vi ska hälla det här i. Så rör man runt lite. Det här kan man faktiskt också testa hemma. Mm. Men det kan vara lite svårt att få tag i sån här boraxpulver. För det finns bara i välsorterade färgaffärer. Oj, nu börjar det bli... Så. Och så behöver man liksom hälla av vattnet också. Nej men. Kolla! Ser du? Oj. Det ser gott ut. Ja. Vad säger du? Ja men nu... Nu är hon nöjd, Molly. Nu har vi nämligen tillverkat slime här. Gud, vad härligt. Ja, härligt med slime. Och om man gillar experiment, då kan man ju komma till oss också på vattenhallen. Då kan man tillverka eget sånt här slime. Kolla. Jättehärligt. Ja. Okej, flaskpost. Det är så mycket, okay. det är så många molekyler. Flaskpost. Nej men, kolla! Här! Aha. Ska vi se vad det står. Vad säger du, Molly? Att, ja, det är Molly som har tagit hit det. Till kungen av Sverige, Karl den XI. Det är slag i Lund, hälsar kung Christian den V. 4 december. Men Molly, den här är ju över 300 år gammal. Ja, men nu har vi lite kryptonitslime i alla fall. Och jag är helt säker på att det inte blir något slag vid Lund här idag. Nej. För vi är ju faktiskt i 2016. Och som sagt, år 2016. Så står vi här nu. Och vi har experimenterat lite. Hoppas ni tyckte det var roligt. Och ni är jättevälkomna att komma och testa själva hos oss på vattenhallen. Tack ska du ha, Andrea. Tack så jättemycket. Fantastiskt. Hur går det med den här då? Ja, den har ju reagerat klart där. Vad vacker det var. Ja. Och där är det olja, men då är de här små partiklarna... Eller de... Precis, så vi lät ju den stå bubbla här under tiden som vi experimenterade. Sådär, just det. Ja, det var allt för idag, men jag hoppas att ni kommer tillbaka imorgon, för då har vi nya gäster den 5 december. Är det då? Ja. Hoppas att vi ses imorgon. Ha det bra. Hej då.